Att få vara mitt i naturen och mitt i äventyret, det är få saker som slår det. Det skulle möjligtvis kunna vara då att själv få leda äventyret. Att vara ledare i Friluftsfrämjandet, det är något väldigt speciellt. Det är en stor gemenskap och det är en väldigt både bred och djup kunskap som finns i Friluftsfrämjandet. Som gör att det alltid finns möjlighet att få utmana sig själv och fortsätta utvecklas som person. Både i det friluftsliv som man redan kan och redan älskar, i det friluftsliv som man är nyfiken på och vill lära sig mer om, men också i det friluftsliv som man kanske aldrig ens har provat tidigare eller ens visste fanns. I Friluftsfrämjandet så kan man ständigt fortsätta att växa både i sitt ledarskap och i sin friluftskompetens. Vi är så himla många och vi kan hela tiden fortsätta att lära av varandra. Det enda som slår ett riktigt, riktigt bra äventyr, det är nog faktiskt att få leda det.